vara... Det här är inte lootat. Det är inte folk här. Jävlar. Sen på dem. Jag dödade tre pers. Mm, jag såg det. Jag såg en av dem var downade. Det var det jag såg. Ja, ah, shit, nu måste jag ändå springa över till... Är du säker på att det inte är jag som springer runt? Nej, det är en här. Han är vid dig. Åh, oh, för shit kit, ja, det behövde jag.